hittade du den någonstans? Det är den sista som Hej allihopa och välkomna till en ny video. Vi har precis fotat med Marcus, lite stronger kläder. Du kommer inte kunna äta en sån. Du får gå och köpa glass. Eller så har du någon isglass i lastbilen. Men i den här videon så kommer det innehålla reklam för Air Up. Heter de Air Up, Chloe? Jag måste kolla exakta namnet. Men det är de här. Jag vet hur man gör. Ja, jag vet. Och det ska bli så kul att du ska få berätta det för mig. Men Air Up är liksom en vattenflaska. Och Chloe, vad är det med den här vattenflaskan då? Man, kolla här. Ja, ska vi sätta oss och förklara det här? Tycker jag blir bra. Okej. Så, nej men alltså, så här är det. Vi har fått hem massa vattenflaskor. Grön och rosa och blå och en svart. Men du, alltså när vi fick hem det här, jag var ju lite ny, för jag är ju tydligen 180 år gammal. Men, jo men det känns ju nästan som det, för du bara, jag vet, Chloe är 7. Men vad var det som, vad är det här? Det är, det är en dricka. En vattenflaska, ja, måste vi säga. Som man lägger i vanlig vatten. Ja. Man öppnar den. Ska vi öppna? Ja. Vi gör det. Vi öppnar och så berättar vi när vi har fått öppnat dem. Ja. Alltså, wow. Och det är alltså 650 ml. De är väldigt stora de här flaskorna, vilket vi tycker är bra. Ja. För att när man är ute, tänk så här, vi är väldigt mycket på tävlingar. Och nu i helgen var vi och tävla och det var 30 grader varmt. Och då är det viktigt att göra vad då? När det är mycket dricka. Dricka. Och vatten är ju väldigt, väldigt bra. Alltså, jag vill testa vattenmelon först. Men jag tänker vi ska först berätta så här. Det här är alltså, Air Up är en vattenflaska. Yeah. Där man då har olika smaker. Och, men de här smakerna är inte i själva vattnet, utan det är i... Alltså man upplever smaken. Vi ska introducera det här och Chloe hade järnkoll. Nu kanske ni tycker så här, men shit, hur vet man vilken smak man tycker om? Air Up har precis lanserat typ som ett provpaket med olika smaker. Där det är 5 olika smaker i ett kit liksom. Och då kan man hitta sin favorit, vilket jag tycker är smart. Men jag länkar till allting här nedan. Du ville prova vattenmelon. Jag mamma, du måste lägga i vatten. Ja, men kan inte du springa hämta vatten då? Hämta vatten så ska jag... Öppna. Viktigt att tänka på är att det är ett sugrör här. Så man behöver liksom inte tippa flaskan utan man mamma, här suger. Mamma, man upp så man kan lägga vatten. Kolla här. Man gör så här. Så. Vänta. Fick du loss den? Det är inte så svårt, men man vill ju inte ta i som man spricker. Man bara gör lite en sån här silikon. Så. Och så häller man i vatten. Och sen då så ska man, ser man här att det är liksom som en ring. Där sätter man fast smaken. Och jag är lite sugen på citron. Jag tycker det är fräscht och... Så då öppnar man. Jag tog inte fullt vatten nu. Jo men ta... Ja men du tog nästan fullt i alla fall. Det var ju... Oj, här var det massa citron. Åh jävlar vad gott och fräscht lukta. Och jag ser hur de ser ut. Kolla, det är som en citron. Jag vet. Är det exakt så här? Vart har du sett det här någonstans? TikTok. TikTok. Okay. Ja, och du skulle ha cola. Nej, vattenmelon. Ja. Ja, den är där. Ska jag öppna den åt eller fixar du den själv? Locket. Nu får du springa och hämta den. Hon kan inte säga att jag ska hämta vatten och så får hon springa och hämta den. Så, okej. Jag öppnar vattenmelonen. Jag ska testa in den, mamma. Men du fick inte i den ordentligt där, ser jag. Vänta, jag kan inte den välter. Så. Hjälp mig öppna. Men vet du vad, det är inte så svårt. Kolla här, där är en sån flapp. Ja. Och så bara, säger jag att det var inte så svårt. Men det var inte min öppnare, det är jätteenkelt. Så. Okej. Och så öppnar man så. Mamma, jag gör först, jag visar hur man gör. Okej. Med massa olika färger, blå, rosa och grön och svart har vi fått hem. Nej. Mm, watermelon. Nu ska jag tänka mig att sätta på den här åt rätt håll då. This side is down. Så den vita är neråt. Nu kommer mormor också. Vad tycker du smak tror hon kommer gilla? Jag vet faktiskt inte. Mm, kanske bara... Åh jäklar, kan man sätta den så? Vänta, använd den då. Eller vänta, hur är... Du får kolla. Du ser den spetsen så. Jag ska vara ner. Nu då? Vänta mamma. Jag ska vänta. Men så här ser det. Okej. Okay. Det här var så spännande, okej. Okay. Man luktar ju liksom och då tror man att man dricker fast det bara är vatten. Jag bakar vatten.
Nej, det är vattenmelon. Gör du det? Det luktar ju verkligen. Alltså man lurar typ hjärnan. Och det är ju det som är ganska bra, för att då dricker man ju vatten, man fryser vatten. Och fast ändå, liksom det är ingen socker. Jag måste testa kolan. Vill du testa kola? Ja. Ja, nu ska man ju inte kanske, men nu har vi chansen att testa alla olika smaker. Och jag tror att den här är superduper god. Men vill ni veta mer om AirUp så har vi länkar ner i beskrivningen. Och jag kan varmt rekommendera nu under sommaren. Men vad säger du? Men så himla kul. Men har ni några frågor så vill ni ställa dem. Nu ska vi ta och städa stallet idag. Åh hjälp gud, det kändes som att jag tappade något. Och ja, det är soligt och fint. Och viktigt när det är varma dagar att dricka massvis med vätska. Så att man inte blir uttorkad. Men vill ni veta mer om de här så finns det länkar nere i beskrivningen. Kämpa! Ja, men jag tror... Så här luktar det när vi tvättar borden i skolan. Jag tror det är grönsoppa i tvålen då. Ja, kanske. Så, hon är hemma. Nu är stallet färdigt tvättat. Vi ser hur vi ska göra med målningen. Dolly har ju sparkat lite i väggen där kan man väl säga. Det är så jädra gött när det här är klart. Hela familjen har tvättat och städat. Nu är man så äcklig som man vill. Och mormor, det är väl familj. Mormor och pappa. Och nu ska hästarna få på sig flugtäcken. Men så kom jag på det nu i och för sig. Att Dolly var jädrigt smutsig. Men jag får nog sätta det på ändå. För det kommer så sjukt mycket knott på eftermiddagen. Så jag får slänga på henne lite. Kanske kan borsta av henne. Jag kan nog borsta av henne lite lätt. Med tanke på att jag kan sitta här och lulla hela dagarna. Och... Ja. Fast jag. Tack så mycket. Ja, det är den köpten så. Vad är det? Vattenmelon. Oj, spännande. Ja, som sagt, hundarna är med och lika bra jag försöker bilträna ut. Även om hon tycker det är... Och jag äter krusbär. Så, ja. Krusbär från förra året då, eller? Mm. Gott. Men de tycker det är kul att komma in till Chloe. Blir bara lite ledsen för att Hila dock i förväg. Hon tycker det var orättvist. Persikor. Har du persikor i träd? Mm. Oj, vill du filma det? Filma persikor. Det är väldigt gott. Men är de mogna då? Nej, vi ser hur många det blir. Om vi tittar, nästan inte här ifrån. Ja. Ja, det är ju blommor. Ja, det är våra blir inte. Jag tror de får lite ljus. Ja, så kan det vara. Det är, det är inte lätt. Nej. Vart var persikorna där? Oj, det här uppe. Oj. Hur ska ni få med er alla de här växterna sen när ni flyttar? Kan man gräva upp dem här och plantera dem på Löstorp eller? Ja, om de hade varit värda att göra det så kunde man gjort det, men du ser att det är nästan dött trädet. Ja. Så det har liksom legat och... Men hur länge, för det har ju inte varit färskor på det här förut. Jo. Har du det? Varje år? Varje år har det varit någon, men andra året vi hade trädet då har det dignade. Jaha. Men sen så har det inte varit något. Vart ligger vem? Moll... Men jag tror med Macy ligger närmast. Ja. Molly. Gillar det inte kan jag säga. Säg inget. Oj, oj, oj. Oh, duktig. Wow. Duktig Rut. Hur kan du vara rädd för allting, Rut? Hon gjorde Rut. Hoppa i, Mandy. Hoppa i. Ramla i. Simma. Vad duktig du var! Nej. Men det är bara om du bara visste vad vi gjorde när du var liten. När jag var liten blev jag tvingad till att bada med flytväst och allt. Hon bara, jag vill också simma. Oj. Men det stannar. Motsträvigt. Kastar man i en boll så hade hon ramlat i. Vad du är så modig, Rut. Åh, hoppa. Åh, hoppa. Blir morfar jättearg om du hoppar i. Oj, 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 oj. Och så Rut ska också liksom kolla lite grann. Vet du vad min morfar sa? Nej. Det är morfar. Ja, det gjorde du faktiskt. Vad är pungen då?
Lite oklart. Men alltså snoppen är här. Jaha. Rit bak. River de sönder duken så hela sommaren förstörd sen. Chloe, kan inte du ta på av dig strumporna? Försöker du... Nej, inte hålla på att inte hetsa henne. Så, nu ska vi gå upp till stallet, hämta lite kvällsmat så kan hästarna sova ut i natten som att vi har tvättat stallet idag. Vi ska även ta med lite hö till kaninerna. Och hästarna bara, vi vill komma in. De är inga ute sovande djur. Eller jo, hästar kan ju vara det, men inte våra. Inte våra. Alltså de gillar att sova inne. Men de får faktiskt vara lite hästar ett tag. Hej Dolan! Bara ta in mig. Hallå, hallå. Ni ska få jättegod kvällsmat nu. Kolla Kalle. De bara tror att det är ett skämt liksom. Snälla. Måste dra ordning täcket, men han sitter ju helt på snisken till Dolly. Det var inte så mycket till val och det är inte kallt, det är ju 16. Det blir 200 gram här på. 16 grader ute. Kvällsmat. Åh, kvällsmat. Mm, gott. Så, nu är det dags att gå och lägga sig. Och jag vill ändå slå ett slag för de här. Vi fick ju ganska många olika färger, men här är den svarta. Air Up. Som, alltså det är ju... Dricka vatten bör man göra och kanske undvika typ socker och sånt där som lätt kan bli annars. Och det här är ju verkligen ett komplement för det. Sitter smaken där uppe. Fast lukten, du luktar och du tror gärna att du dricker en smak. Mm. Smart. Jag vill ha en öppen så jag kan prova. Ja, men annars har vi massa smaker där. Den låser där. Och glöm inte, de hade ju också en sån här kampanj nu där man köper en sån här, ett kit och så är det 5 olika smaker i och då kan man hitta sin favorit, för det kan vara svårt att veta innan vilken som är ens favorit. Men all länk finns nere i beskrivningen. Inte så, du behöver tippa den, du ser sugen ut där nere. Det är spännande. Ja, kolla. Det här var, ja, kolla. Oj, den var inte nedtryckt ordentligt. Nej. Men det är vatten med dem. Vad sa du? Vatten med dem. Yes, men nu är det dags att avsluta den här vloggen. Hoppas att ni tyckte att den var spännande och rolig. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra, puss, puss.